Solvalla onsdag, har vi några julklappar? Superior Bro var inte som bäst senast. Hade lite svälld i halsen var det när vi kollade upp han. Har tränat lite hårdare efter det. Har fått ivriga Valentin Prevo. Jag tycker han är med gång och skräll lite hit och dit. Så att, spännande kusk där. Det är guldklockan vi kör där. Och skulle kunna vara ett platsbud om man är som man har varit i starterna innan. Sen har vi Ready West. Han sprang och rullade lite till slut och vill ha gått över i passgång. Tyngre han i balansen nu och tycker nog det är julklappen på onsdagen kanske, kan man säga. Mercenary, varit lite sliten från ledningen senast på Eskilstuna. Fått tag en liten paus nu och hämta igen sig med skor på nu igen. Och jag tycker att han ser fin ut i träningen, så det skulle kunna vara ett chansträck på V86 med tanke på att vi vet att han har hög inombordskapacitet. Men julklappen provar vi på Ready West.